Jag stack ut. Jag skulle söderut, men behövde proviantera och lade därför till i Gribbestad. Jag förtöjde vid den gamla gästskivargårdens brygga. Det var ju en morgon efter åska och regn. En strålande dag. Måsar och tärnor singlade vita i det blå. Någonstans från konglomeratet av vindsfönster, verandor och fritrappor, fläderbuskar, slingerväxter, torklossetter, solrosor på sjösidan av gästskivargården, så kom tonerna av en gammal fransk folkvisa. Den där visan kan ju alla, och jag skämtar med den osynliga personen som spelade piano. Och föll in. Jag menar att jag skämtar med dem där uppe genom att falla in och sjunga texten. Sire le roi, donnez ma votre fille, sire le roi. Donnez ma votre fille, arrière-plan, rétroplan. Donnez ma votre fille. Då kom en skön dam ut på balkongen och fick syn på mig. Hon vände sig inåt och skrek: Olsson, Olsson, venez en voir ce monsieur qui chante à bord de son petit bateau. Det vill säga att Olsson skulle komma ut och titta på den där som sjöng i en liten båt. Reviens tout de suite, skrek Olsson och kom ut. Där stod Olsson. Han hade alltså kommit hem från Frankrike och köpt ett värdshus i Bohuslän tillsammans med sin franska fru. Dessutom var det tydligt att herrskapet var mycket glatt. Kanske för att åskan slagit ner på Musö istället för på Olsson och hans franska fru. Och nu svarade de på min vers. Mellan båten och balkongen utbröt alltså en antifoni som om kungen och trumslagaren, prinsessan och det hela. Herre joli tabour, tu n'es pas sa service. Joli tabour, tu n'es pas sa service. Radabla, radabla, tu n'es pas sa service. Trois vaisseaux, dessus la mer jolie. J'ai trois vaisseaux, dessus la mer jolie. Rien, rien, dessus la mer jolie. Joli tambour, je te donne ma fille. Joli tambour, je te donne ma fille, rira, ratatapla, je te donne ma fille.